Jag är 15 år. Jag är 15 år. Jag heter Eleanor. Och som ni förstår, det i min ungdom svår. Ändå kan det hända att jag känt hur den första kärleken är bränt. På en bio han bjuder mig ibland, och när det blir mörkt tar vi varann i hand. Och vad det känns konstigt i mig då, ofta har jag frågat mig som så. Är det så här när man är kär, när man är liten? Hur blir det då när man är kär, när man blir stor? Jag har ju hört att varje flört blir nött och sliten, och att med tiden blir sin rödaste amor. Men jag tror jag illa på, för han älskar mig så. Jag känner mig så svag och undrar hur det ska gå. Är det så här när man är kär, när man är liten? Hur ska det bli när man är kär, när man blir stor? Ingen människa kan tro vad jag ibland griper så för kvar. Då får jag se att han kastar sina ögon på en annan. I måndags gick han ut med Marianne. Våren blev till höst, i mitt unga bröst rasade förtvivlan och med sprucken röst. Sa till honom jag i telefon, jag är som besatt av en demon. Är det så här när man är kär, när man är liten? Hur blir det då när man blir kär, när man blir stor? Jag har ju hört att varje flört blir nött och sliten, och att med tiden blir sin rödaste amor. Men jag tror ej där på, för han älskar mig så. Jag känner mig så svag, då undrar jag hur det ska gå. Är det så här när man blir kär, när man är liten? Hur ska det bli när man är kär, när man blir stor? Är det så här när man är kär, när man är liten? Hur blir det då när man blir kär, när man blir stor? Jag har ju hört att varje flört blir nött och sliten, och att med tiden blir sin rödaste amor. Jag tror ej där på, för han älskar mig så. Jag känner mig så svag, undrar hur det ska gå. Är det så här när man är kär, när man är liten? Hur ska det bli när man är kär, när man blir stor? Är det så här när man är kär, när man är liten? Hur blir det då när man blir kär? När...